Ja, darrar utav spänning och undertryckt passion. För jag ska ha en träff just här ikväll med en person. Ett litet kuttraskju. Och frågar någon den damen är, så svarar jag min fru. En folkskollärarinna, det har jag i mitt hus. En respektabel människa i yllekjol och lys. Hon vaknar klockan sju. Och frågar någon den damen är, så svarar jag min fru. I elva tiden träffas vi emellan skåp och vägg. Varannan dag kring bropall och varannan kring ett ägg. Hon tar som ett gehuk och frågar någon vem gehuk där, så svarar jag min fru. När aftonstunden kommer blir det inget serenad, för jag är lika tråkig fast i högre lönegrad. Jag frågar vem är du som gäspar i en skrivbordshög, då är det väl min fru.